jättefin utsikt här. Här sitter någon och fika. Jag tror inte att det finns snö i Stockholm. Nej, det håller på att smälta bort. Det finns lite, men inte mycket. Då kan man inte åka skidor. Så är det väl brant här? Det tror man inte fortfarande, men det är väl knappt. Vad heter vi en annan vovve? Oj, det var en sol.